1109 utvecklar med konjugatregeln. Så 1109. Okej, så vi har A. Vi har parentes. X är där med 4. X subtraherar med 4. Så som vi har sagt innan, det räcker att ni multiplicerar den första termen. Här vi x upphöjt till 2 och sen så multiplicerar den sista termen. Så vi har negativ 16. Det räcker med det. Och b har vi också 2x. Subtraherar med 5. Multiplicerar med 2x, adderar med 5. De är fortfarande konjugata. Det är exakt samma tal, men motsatta tecken av den andra termen. Så vi har produkten av de första termerna, så vi har 4x upphöjt till 2. Och sen produkten av de sista termerna, negativ 25.